Hur går affärerna? Varsågod. Är de med? Säljorderna? Ja. Vad säljorder mest? Godis. Godis? Ja. Ja, det är bra. Och Byron då? How's the business? Jag ska faktiskt vara där nere så... Jaha, du var här tillfälligt? Ja, ja. Vad säger Maj-Britt? Hur går affärerna? Gör de inte bra? Jo, de går jätte. De handlar väl bra av dig? De handlar jätte. Hinner du se något av tävlingarna? Jag menar bara, men är man här hela dagen så hinner man något. Man hinner ändå nu.